Henne säger en dag att det var något som sa att det är riktigt bra att säga. Men lite så, tänkte jag. Ändå så satte jag dit. To work like that. Ändå det upp i skit. Outside. Tjula hopp, tjula hej, tjula hej. En liten hörd on the way. Jag tror inte därför du var här. Tingling. Okej, va? Hej på dig, din gamla gubbe. Har du varit i lägen? Har du lagt dig på bara? Säg den här vägen. Har du tagit din mellan kött? Hej på dig, din gamla gubbe. Ish. Då så satte vi dit. En, två, tre, tumme upp i skit. En design and shift. Ah, ja, vi återkommer till det här. Nu till part 2. SF17. Obviously. Så mässmör skinker ruiner, billig skinker, mässmör skinker ruiner, tomat ruiner, a little bit cheese, of course, med a bit of mässmör, ja, to crack, och så mässmör, skinka, tomat, ost, ud, och listen, this is a new one. Together. Huh? It's either or right? It's a five high. So what we nice. Huh? Okej. Det tycker jag är fan. But maybe we can do some drugs. We. Do tell, do tell. Motherfuck. What would we have to do? A snot of ghost pepper. A little snotty one. You like? Let me hear. Wasabi up. Går det bra utan wasabi? What do we have? Chili. Fetting. Nej. Nothing. A little bit. Tingle. But not like Not like So you could say that we need a habish.
We need more. Okay. I feel you. We need more, we need more. Okay. Det här var flan. Det där kan man använda till såna, ja, till gryta, whatever. Ah, we do the smörgås and we... Okej, så that's a check, eller? Check. Ska du ha kvar dem här? Ja, vi ska väl till ljus, va? Du förklarar av dem här nu för alla åskådare och the world and everything. Lock it, va? Lite kärlek, ja, tänker jag. Ja, ska vi alltså ha nu då... Ska vi ha så alltså? Eller ja. Så. Så ska vi ha. Piff och Puff ska alltså slå på varandra med varsin... Piff och Puff, Bill och Bob. Med varsin petflaska. Ja, vem är Piff då? I'm Piff. I'm Puff. Ja, då blir det så. Ja. First. Ja. Ja, bara en liten... To begin. Ta i. Okay. Here we go. Here we go. This is for every peps, for the bowmeister. For the bow. Okay. Okay. Here we go. Okay. Om ni vill så kan ni mejla oss eller ta kontakt med våran telefonservice. Adam AB. Of course, Adam. You again. Of course, vi får se hur det njuter. Och så bara, vad gott. Fy fan vad gott. Ja, och så tugga smärre och så berätta för alla på att fy fan vad gott, det var det godaste jag ätit. Det är det bästa du vet. Eller hur? Vad gott. Åh! Och så morotskakan. Det är det bästa du vet. Morotskakan. Of course. Outstanding, Adam. Han, ja. Ja, bra. Fortsätt. Tugga, smärre, svalospitti. Det är det godaste som finns i whole wild world. Ja. Berätta lite vad du känner för smak där och vad är det för frukter du känner och... Den är väldigande, vet du det. Mums, Filibabba.
Mm. Mamsi. Mm. Socker. Kapris. Kapris. Senap. Vad gott. Tugga. Nästa. Spitt och svåra dem. Nästa. Den här gången åt öpparna. Nej. Jag ligger där. Åh, den här jävla wasabin. Fick du inte i dig nå av vad heter det? Det var då. Jo. Så man kan väl säga att det var det godaste? Mm. Ja, jag fick morotskakan. Du fick bara morotskakan? Nej, wasabin. Men ingen chili? Ja, lite blandning. Lite blandning? Ja, okej. Digby? Ja. Hur taste? Så där ja. Gott. Och för fan vad gott. Berätta lite ordagrant. Ja. Kan jag. Ja. Vad känner du för smek? Rövnupp blandat med gubbnupp. Och sånt där skit. Men, vad är det här för fusk då? Äta moroskaka liksom? Ja, men berätta, hur gott var det på en skala? Ja, jag tycker det var jättegott, ja. Mm. Ja. Ja. The taste. Ja, och så ska väl han så stå kackel i sin helvete äta då, eller? Tog hit. Mm, det är så gott. Det är så jävla äckligt. Det är det godaste vi äter in the whole wild world. Is it a could be? Jag tänker lite så här som... Mamma! Nej. Lite kung. Smör. Vi tar det igen som vi för det älskar. Ja. Ja, jo. Nu här i Norrland älskar man det. Ja. Med smör. Sen så får vi äta upp där lite när vi kommer och gör studiebesök nere i Blekinge olika saker som jag menar halvdanska och sånt äter, tänker jag. Men det var inte därför. Nej, vi har alltså bröd. Och? Med smör. Men före med smör så ska det vara lite smör på. Ja. Det är alltså en stor kulinarisk upplevelse vi ska ha. Det ska vara en sametvätt. Det ska vi göra. Genom att du inte tål fisk. Det egentligen ska det vara sametvätt med laxtvätt. Men vi gör. Så det blir en sametvätt vi ska göra. Och i den har vi pulskotti. Ja, och så har vi, of course, så har vi ju, vi har såna där små bär, gröna. Ja. Ja. Kapris, tänker du? Kapris, ja, där, that's the shit. That's the shit. Med bonjour, crème, chiliost. Mm. Såna crème. Med kokt skinka. Ja, det är det. Och så sen upp på där självklart lite tomat. Innan man lägger på två skivor, tre skivor. Ja, inte pedigree-pärkorven, va? Nej, det är nästa här. Ja, det är nästa. Prestost. Prestost, ja. Och risifrutti. Mm, ja. Och så in i ugnen, tänkte vi. Okej. Och habanera på det. Ja, självklart! Ja. Så nu när du fick den stora hemligheten, känner du inte att det är nog återigen, ja, nyss var ju det godaste, men det här är nog faktiskt den största kulinariska upplevelse du än inte har hunnit upplevt. Mm, ja, det lät rätt okej förutom det där jävla smöret alltså. Smör, ska vi... Smör. Ska vi, vad heter det? Smör. Den är underbar, den blir god. Nej, jo.
Ja, vadå? Skånemjölk, va? Tvinga oss norrlänner att dricka snabbt. Det är vad han sitter på. Nu ljuger han. Nu säger han emot och sånt. Vad tycker vi om det här, Dicke? Han skyller på dig. Det tycker vi inte är bra att skylla ifrån sig. Men nu vet vi inte om det var så. Men vi säger det. För vi har ju lite fördel, för vi är norrlänningar. Ja. Ja, det är vi! Nej, jag skulle ju sjunga en sång, ja. Hej på dig din gamla gubbe, har du varit ute i laggorn? Har du lagt den på magen? Har du slickat dig på tutten? Har du slängt den över asken? Har du tagit den i prutten? Hej på dig! Vad vill du ha? Cola i mjölken? Gott? Vill du ha mer mjölk? Mer mjölk ska du ha, va? Lite mer mjölk. Är det sådana som dricker Blekinge varje dag, eller? Det är White Russian. Ja, det är det Tipex Explorer. Ja, det känns lite så här nolota grej. Nej, det är flyktingbarn. Ja. Ja. Svensk mjölk och kokablad. Ja, det är lite så afghanskt. Ja. när man tänker på det. Ja, får vi se. Ja, det där kan inte vara gott. Eller? Åh, vad gott. Åh, vad fantastiskt det var. Mm. Not bad. Not bad. Det är helt okej. Ja, fast du tar ju en egen. Hallå, inte till bjöppa här. Nej. Ja. Du är bara, vad fantastiskt gott det var. Det var väl inte så bra. Det där var ju faktiskt... Ja, okej. Ja, men hur blir det med skål? Hur blir det med skålmjölk? Det är en annan fråga, det är en annan fråga, det är en annan fråga. Ja! Yeah. Här! Catch, Digby! Bless me. Thank you. You're welcome. Ja. Okej. Okay. Då tänker jag så här, med skånemjölk, lite ketchup och lite cola. Vad gott. Bless. Vad heter det, sa du? Skånemjölk och cola. Nej, jag tänkte... Ketchup! Ketchup. Twat. Yeah! Vi börjar med en cola och skånemilch. Börjar vi med? En åsen. Ja, ska väl ha någonting att blanda i. Ja, jag tänker, ja, lite så. I love åsens lampmjölk. Do tell everyone, do tell, verkligen, do tell. I love åsens lampmjölk! Okej. Varför just där då? Mjölk. Nu är det kvinnligt att de får sånt där. Få se. Oj. We're doing that now. Nej, nu kan man inte bete sig. Okej, okay. Nu ska vi verkligen, det är hon. Ja, men Coca-Cola och mjölk. Coca-Cola och mjölk. Ja. Ja, jag var nöjd med mitt och så. Ja. To smake. It's, nej, men det smaker faktiskt okej, okay, då. Nej! Ja, lite, och så till börjar vi med första ketchup. Mm. Ja, to smake. Oh. Vad gott. Ja. Ja, ja, ja. Det var men riktigt. Med ketchup, du har inte, nu, fyll i med ketchup. Ja, just det. Ja, så inte glömma det. Nej. Så, vad gott. Mm. Du ska ha en här, en blender. Så, okej. Okay. Here we go. Hur mycket ska man blanda ungefär? Ja, det är 50-50 som med groggarna. Ja, okej. Okay. Och det här är, berätta för dig, vad är det för någonting i det? Ja, det är mjölk. Mjölk! Och? Var det fantastiskt? Ja, det där var fantastiskt. To taste. Jag också? Ja, of course. Ja. Ja, berätta det där för, var en ny upplevelse. Berätta för dem, vad är det för någonting? Vad kallar du den här för? Ja, det är en mjölk. Bloody Mary mjölk. Bloody Mary mjölk. Precis som en Bloody Mary. Det är en Bloody Mary alltså. Ja, to taste. Cola, milchen och... Bless me. Thank you. Gesundheit. You're welcome. Välbekomme.
18! Åh, nej. Fantastiskt. Ja, mycket bra. Men det var inte därför du var här. Nej. Nej, jag måste gå och kissa snart. Ja, det var det jag tänkte. Ja. Ska vi ta en liten motion här, en liten möte om vad man får gå och kissa, vad man får gå och kissa? Ja. Vad tycker du? Jag tycker så här, har du verkligen gjort förtjänt under den här tiden? Ja, det tycker jag. Vad tycker du? Ska kissa med snoppen eller? Ja, ska kissa med snoppen. Ja. Kiss med snoppen. Ja, bra. Då tycker jag med penis. Det är godkänt. Det är godkänt. Ja. Med penis. Ja. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Catch you later, Dibu. Yeah. Ja. Men vi skulle väl kanske ha... Ja, fan. Jag är lite sugen. Jag fanns sugen på att knäppa en bira och så, och så skulle jag behöva en dröm. Ja, eller hur? En god kaka. Ja, men du, eller hur? Lite sådär... Ah! Oh. Kolla! Hej! Hej! Ja. What do we have? What do we have? Peek-a-boo. Oj, oj. Är det också en sån här grej som man brukar ha i Blekinge? Så här. Man brukar ha en liten bekänt och kyl. What do we have? Men ja, var det därför du var här? Nej, så här gör vi ofta hemma. Ja. Och berätta. Ja, vad ska du säga? Ja, jag ska inte lära på att vara osynlig. Hej då! Gick det bra? Oj!